Okej, det här är alltså en aktiv 15-tums sub med fjärrkontroll. Och så har den en inbyggd mixer på baksidan så att man kan köra både blåtand, USB-spelare, in- och utgång. Så det är en mixer på baksidan och två högtalutgångar så att man kan koppla på satelliter och toppar. Så att den kan alltså driva inte bara sig själv utan den driver även två satelliter. Och sen kan man stoppa in en mikrofon där, mickvolym där, eko där, line-ingång, mono och line-ingång stereo där. Så att det är flera line-ingångar, bas- och diskantreglage, subvolym där, slutvolym där. Och här kan man koppla på två stycken toppar eller satelliter. USB-sticka, SD-kort, mediaspelare med både blåtand och alla faller ut. Saker. Och här är då fjärrkontrollen. Och det finns en egen EQ här på den här. Mutor där och där. USB, SD, repeat, EQ, volym, play, pause. Så att det är en fjärrkontroll som följer med. Strömkabel följer naturligtvis med också. Här står allting. Bluetooth, bla bla bla. Så 300 watt förstärkare för subben, 2x 150 watt för topparna. Och mickingång och metallgrill och USB. Och da, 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 da. Sen är det metallbeslag på sidorna här. Så att hörnbeslag i metall. Strömkabeln ligger intryckt där vid transporten. Så det är en jordad strömkabel. Det är ordentligt starkt metallgaller här på som skyddar bashögtalaren. Så ja, den är rejäl. Och så följer med bruksanvisning också naturligtvis. Och sen är det stativkopp upp till om man vill stoppa in en stativpinne och ha liksom mellanregister och diskanthögtalaren en bit upp i luften. Ja, det var väl det hela och den finns på www.billebro.se och den heter 170.812. 170.812 på www.billebro.se. Ha det fint, tjena.